och välkomna till årets sista tentafilm. Och idag så ska vi göra en pastasallad innehållande kyckling, paprika, haricotvärs och sockerärtor. Men innan vi börjar så måste man tvätta händerna. Men nu har jag förberett lite så jag har faktiskt redan tvättat mina händer. Det är inte min gulubrum. Till att börja med så ska vi strimla kycklingfilén. Men för att spara lite tid så har jag förberett här nu. Och då kan vi skära upp i ungefär så här stora bitar. Så att det blir... Sådär. Så. Och sen när det här är gjort så ska det här också saltas och peppras. För kycklingen som har inte lite smak. Och vill ha någon annan krydda så funkar det jättebra. Så det kan vi ta lite efter smak. När man har skärt upp kycklingarna så är det dags som sagt då, som Karl sa innan, att smaksätta den. Kan man göra det sagt lite olika sätt. Vitpeppar, svartpeppar. Själv föredrar jag vitpeppar. Ta man på en höft ungefär så blir det perfekt. Ta gärna lite salt på det. Har du flingsalt så blir det extra bra, men nu får jag köra med vanlig salt i brist på annat. Över till Karl. Och medan Gustav fixar med kycklingen så kommer jag att förbereda paprikan. Som vi då ska boka tillsammans med kycklingen sen. Och det är viktigt att du tar bort allt innehåll som inte är önskvärt. Gustav, bok. Bok, ja. När det gäller boken va? Så finns det lite olika alternativ. Man ska ju självklart hälla i olja va, i boken. Och den här oljan, där sitter väldigt mycket av smaken. Så det är viktigt att det inte blir fel här. Själv importerar jag min egen, jag och Karl här, oljan från Balkanhalvön där. Danska kolonin på Balkanhalvön. Riktigt fin solrosolja där. Så häller man i den här, självklart har vi förberett lite här. Så vi tar fram den förberedda pannan. Sätter den här. Och så slår man helt enkelt på stekytan här, som idag är en induktionshäll. Man måste tänka på miljön. Det är bra. Sen när ni kokar kycklingen så är det viktigt att den blir helt genomstekt. Annars finns det risk för magsjuka. Och det vill vi inte uppge. Det vill vi inte uppge. Ja, nu börjar vi närma oss de lite mer roliga grejerna i matlagningen. Det är alltså dags att hälla i kycklingen i wokpannan. Och det gör man på följande sätt. Fin vinkel på plattan här. Och så skyfflar ni ner helt enkelt med kniven. Fint. Och med fördel använder man en stekspade. Och dessa finns i lite olika varianter. Men då använder du med fördel en av plast i och med att det handlar om teflon. Man vill ju inte bli fattig. I dessa tider. Jag tänker att vänta tills all kyckling är genomstekt och fin. Ja, nu när kycklingen har fått lite färg och är genomstekt ordentligt, då kan vi ha i grönsakerna i grytan. Vi börjar med haricotvären. Det är de som man blandar till lite grann. Sen är det ingen dum idé om man låter det steka till lite med, i och med att den oftast är djupfryst haricotvären. Men i och med att vi har förberett här så har den lite tid upp lite grann, så därför kan vi ta i paprikan redan nu. Och socker. Sen är det viktigt att man låter det här steka till ordentligt innan man börjar med att steka till, koka pastan. Ja, och nu anser jag att woken här är färdig. Så kan vi göra så, då stänger vi av den plattan. För själv tycker jag att det är lite godare om det är lite ljummet woken. Och medan den kan svana lite grann så kan vi förbereda pastan. Ja, och vad som är viktigt när man ska koka pastan är att man häller i vattnet i kastrullen. Men då har vi förberett lite här. Det är viktigt att den kokar upp ordentligt. Då
har vi sagt förberett. Och då drar man på plattan. Så. Och eftersom det är en induktionshäll så går det ganska fort att koka upp vattnet. Ja. Och sen kommer vi då till avslutande momentet. Att hälla upp pastan. Men då det var en kastrull måltid så räcker det inte med kastrullen. Men vi har förberett lite grann. Här har vi en solkastrull. Pastan ner i kastrullen. Och saltet ner i kastrullen. Lite efter behag sådär. Och för att spara energi så använder jag också jävligt lock. Det är lite slösa på naturen nog. Och medan pastan kokar så är det viktigt att man rör om lite smått i kastrullen under tiden. Ja, och till det här kan man använda sig av lite olika grejer. Föredra trä. Och formen på spaden är helt upp till en själv. Själv föredrar den här lite mer gaffelformade. Det ökar greppet så att säga i pastan. Tillar fint så att ingen pasta klibbar ihop. Man får fina al dente pasta. Nu när pastan har kokat klart så flyttar jag över kastrullen till andra sidan. Stänger av plattan, sparar på miljön. Sen häller vi pastan i ett helt vanligt durkslag. Låter den här av lite. Tar ni kokpannan och så häller ni pastan i woken. Så blanda till lite. Och nu återstår bara ett steg i dagens matlagning och det är pesto. Och då kan ni ta lite själva hur mycket ni vill ha. Jag tycker det är ganska gott med pesto så jag tar lite mer. Så. Ungefär. Och så. Där tror jag. Så ni ska laga. Så blandar ni till allting så det rörs ut ordentligt peston. Ta lite till. Sådär. Så har ni en pastasallad som man kan äta med fördel kan äta kall. Som därmed är jättelätt att ta med sig som matsäck. Sådär, det var allt för mig. Och jag hoppas att vi ses nästa år.